Då var matchen över, det första i allettan norra för den här säsongen. Länsderby, Boden, Kiruna. Och Kim, börja kort. Jag kommer att ta upp en sak sen som ni båda kommer att få svara på. Så ni får köra kort om matchen. Vad säger du om matchen? Ja, vad säger jag? Jag måste sortera snabbt här. Nej, men det var ja, match. Vi fick en ovanligt bra start. Sen började Boden trycka på, vilket alltid sker här första perioden. Ja, redde väl ut rätt sådär. Okej, vi är lite dåligt tålamod i egen zon. Släpp in puckar på insidan. Och sådär. Sen, ja, katastrof att släppa till. Eller tre eller fyra mål direkt på teckning. Det, ja, samtidigt är vi några enkla. Sådär, så att det är jämnt in i slutet där också. Vi lyckas sätta fyran. Håll chans på att kvittera till och med. Sådär. Konstig match sådär. Det hade många ansikten. Ja, precis. Det vi sa det här innan faktiskt. Det här matchen hade många ansikten. Men i slutet här då, när ni går för en kvittering. Ni får två utvisningar. Hur tänker du där? Ja, jag hinner inte tänka så mycket. Jag tror att det var 4-4, men sen visade att vi får 3-5. Och då tänker jag, ja men det är ju bara chansen. Nu lyckas vi få en klubba på pucken där och då sticker vi och försöker plocka keepen också och spela. Men ja, det var en speciell situation. Hur känns det att vara i allettan då? Ja, nej, det är kul. Det är en sån här match man vill spela. Det kommer vara 17 till sån här, så ja, så är det bara. Spelare, jag har framhävt i sändningen din målvakt idag, Filip. Ja, nej, han gjorde några räddningar, viktiga räddningar också, men han har varit stabil egentligen hela säsongen. Mm. Tack så mycket, Kim. Jaha, Roger, vad säger du om matchen? Nej, men alltså, det som ni är inne på här, en match med lite olika ansikten och så, men tittar man till två delar i spelet, om vi tittar på försvarsspelet vårat, så är det ju obefintligt vid tre av målen. Jag menar, även om det är ett boxplay-mål första målet, så är det ju liksom en passning från oss till dem som gör att det blir mål. Sen är det ju två horribla markeringsmissar. Jag sa det till killarna, det är inte augusti nu, utan vi vet exakt hur vi ska spela i de där ytorna. Men vi får väl skylla på att kanske att det var länge sedan vi spelade match och kan komma igång igen och sova. Det kanske inte är någon bra ursäkt, men väldigt missnöjd med de delarna i spelet just där och då. Man skjuter 7 skott på 2 perioder, tror jag det var. Kiruna har gjort 3 mål. Det funkar ju inte i längden, va? Men offensivt tycker jag vi är gjord för nästan 8-10 mål. Nu är det några i powerplay som Kim är inne på här som vi lyckas köra på teknisk varianter, men 5-5-spelet så styr vi ganska hårt och har ju ganska många målchanser, framförallt i andra perioden, att göra fler mål och bör göra det också. Men vi faller in och blir lite runda i spelet, väger mycket puck och blir runda i spelet och då blir det lite ineffektivt, va? Men jag tycker stundtals spelar vi en ganska så bra hockey, men faller igenom och matchen är ju jämn målmässigt, men jag tycker att den ska skilja mer hur spelet är. Det, även om jag tycker Kiruna krigar in i kaklet såklart och de är jättenära att kvittera matchen, det håller jag med om. Men jag tycker fram till där ska det vara ett större målgap. Om vi hade spelat en bättre defensiv hockey så hade det varit det också. Framåt 5 mål, det är helt okej, men vi var gjorda för fler. Men försvarsspelet är jag riktigt missnöjd med. Jag sa också i sändningen, Kim, att ni kommer att lägga många lag på poäng om ni fortsätter spela så här, tycker jag i alla fall. Ja, det hoppas jag. Men en sak jag vill ta upp nu. Boden, under hösten här, så har vi, om man tittar på sociala medier, så här, fans överallt och de har klagat på Bodens powerplay. Här gör ni alltså mål efter 3 sekunder, 2 gånger. 4 sekunder en gång, 28 sekunder en gång. Alltså, vad har du gjort? Har du bara tränat powerplay och teckningar under jullovet? Nej, det är klart att vi vet, det har vi varit inne på själva, att vi behöver bli bättre i powerplay och lite mer hotfulla och inte spela så kontrollerat och så. Nu idag tar vi lite snabbare avslut när vi har lägen i början på PT som jag tycker vi kanske har pratat om och försökt rätta till, men idag gör killarna det. Att man får inte vara så rädd att pucken går 60 meter, utan vi måste ha någon som har mandat att skjuta. Och ibland går den i sargen och ut och man får hämta den, men det måste man lära sig att ta. Va? Utan
Utan idag tycker jag, men nu blev det ju mål några gånger av den anledningen. Då, så att, nej men vi jobbar ju med alla speldelar hela tiden. Va? Och man kan inte bara ägna tiden åt powerplay, utan vi har fullt upp och spelat bra 5-mot-5-spel också. Va? Så vi måste väl lägga väldigt mycket tid på. Så att, vi har tränat powerplay, ja, men jag tycker skörden idag är för att killarna gör det vi har pratat om. Den sista frågan till er båda nu. Hur ser du på lagen söderifrån nu då som kommer? Ja, vi spelar mot varandra här. Lindlöven, Läsby och Strömsbro och så övrigt. Vad säger du, Kim? Ja, jag har inte så bra koll och inte satt mig in i sådär mycket. Det får ge sig sådär. Men, vi mötte Lindlöven förra året och ganska samma trupp sådär. Så att, ja, vi får väl se. Vi, som sagt, vi vet att det blir 17 tuffa matcher till. Så att, en i taget. Yes. Säger du då? Ja, nej men man kommer ju ägna mer energi åt de här lagen nu när vi har kommit igång. Och man har ju tittat på lite matcher när man har haft möjlighet att göra det. Och vi har ju möjlighet att plocka hem dem via sändningar och sådär såklart. Va. Men tycker väl, jag vill ägna lite tid åt Väsby till exempel. Det är ett bra lag. Bra hopsatt division 1 lag. Spelar med bra tryck, bra, ganska bra tyngd. Jag tycker även... de här andra lagen, Hanviken, Storbäckslag, har släppt några spelare till Djurgården nu och blivit kanske lite försvagade i någon del av spelet där. Det är väl en back som är klar i vård och så vidare. Va? Så att, men vi får ju läsa på såklart. Då, och jag brukar väl vara också ganska försiktig med att titta på hur de har spelat i höstserien här. Nu är det ju nya papper, va? Och då är det ju lite mer intressant att se hur de spelar nu. Va? Och nu har man ju tid att titta på dem. Tusen tack ska ni bara ha. Tack så. Tack.